Grejen med Svensktoppen är ju att det är en av Sveriges äldsta topplistor, vilket gör att man har en sån otroligt stor låtskatt att ösa ur. Och det är det som är roligt med Svensktoppen. Den här enkel, du är min man, Helen Sjöholm. Jo, då gräver man ner sig i Google, Spotify och häng kvar lite. Jag har även fått låna denna helt fantastiska bok av min gode vän och kollega Anders Liljekvist. Så gör man. Det finns som sagt otroligt många bra, men jag har faktiskt en favorit som jag gillar väldigt mycket som är: jag bär på vykort till fru Hansson en faktura från någon som blir blås. Sven-Ingvars, byns enda blondin, skriven av Niklas Strömstedt. Kan vara att ni får höra den på Kulturkvarteret. Nu vet jag inte om jag ska avslöja det här för er egentligen, men visst, vi kan ju säga att det är klart att vi kommer hylla några av våra största. Och en av låtarna som kommer med är bland annat na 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 na. Hörde du vilken det var? Kom till Kulturkvarteret så får du se om du hade rätt.